2407, förklara varför t poäng till negativ 2 är lika med 0,01. Det finns en som säger så här, en lag. Dividerat med a upphöjt till x. a upphöjt till negativ x är lika med ett dividerat med a upphöjt till x. Det är samma sak här, vi ska använda exakt samma princip. 10 poäng till 2. som är en hundradel som är en hundradel i decimalsform. Och det är exakt samma metod 24.08. 5 upphöjd till negativ 1 är lika med en femtedel. B. 2 upphöjd till negativ 1 är en halv. C. 2 upphöjd till negativ 3 är en. Därmed 2 upphöjd till 3 som är en åttondel eller. 0,125 Det har man använt många gånger så kan man den till. Och sen har vi 4 upphöjt till negativ 2 är 1 dvd 4 upphöjt till 2 eller lika med 1 sexhundradel hälften av den 12,5 0,62 Nej, 0,0625 hoppas jag. Ja, det var den. Så, ja, det beror på om ni vill skriva på bråktal eller i decimaltal, skulle jag säga. Jag råkade trycka stopp där.